Ni kan sms-rösta på er favorit. Skicka då melodins startnummer till 72211. Melodi nummer 1, Show Me Heaven. 099-230-01 eller 099-320-01. Melodi nummer 8, Hope and Glory, 099-230-08 eller 099-320-08. Gång och rösten åt sångarna så att säga. Varsågod Måns. Åh, vackra kvinnor. Men jag väljer ändå. Vad är det här något du hade räknat med? Ja, men, du får ta mikrofon. Ja, det är det faktiskt. Ja, det var det. Det är sådana som man har i öronen. Ja, ja, just det. Ja, precis. Jag har ju varit lite taskig mot dig. Jag har egentligen trott att du var 23 när du är 22. Det var hemskt. Ja, du har ju hela livet framför dig, har jag förstått. Ja, ja, visst. Jag vill bara att du ska vara medveten, Måns, om att du och Marie, ni är ju ett för vackert par. Ja, ja, bara så att du förstår det. Alltså, vi kan ta er en och en, vi svenska folket, va? Men när ni sen blir tillsammans, då klarar vi det inte. Det är för jobbigt. Det är för provocerande. Det är väldigt provocerande. Ja, ja, precis. Tänk på det nästa gång. Absolut. Ja. Men här har vi vackra. Kan man inte få se lite koreografi här av Oh Mama? Oh Mama? Ja. Ja, kan man få se? Ska vi se då? Är du med? Can't you tell? Oh mama, can't you tell? If you want my love, you ring my bell. Oh mama. Oh! Gud vad snyggt. Det var väldigt stiligt gjort, måste jag säga. Jag minns för jag dansade till just den där låten när jag var, ja, vad var jag? 4-5 år tror jag. Sjung och hopprep. Ja, måste vi snart se. Det börjar snart närma sig, alltså. Vi måste komma ihåg mitt i allt detta skojseri att det finns en spänning. Det är alltså ett av dessa bidrag som kommer att gå direkt till Globen. Och resultatet som jag nu har fått är följande. Bidraget som går till Globen. Vi håller varandra i händerna, för vi är vänner. Bidraget som går till Globen är... Melodi nummer 8! Glädjen är total och på scenen! Oh, män som kramar!
Det här är Lili och Sussi som nu vet att ni går till andra chansen i Norrköping. Vi är supernöjda! Ja, fantastiskt! Och vi ska se, tror jag, vilka ni kan få möta. Då ska vi se, Lili och Sussi kommer att få möta någon av deltagarna från Leksand. Och jag kan då också berätta att Amy Diamond får möta någon av deltagarna från Malmö. Tusen tack, nu får ni gå och sätta er och vila. Ah. Men spänningen fortsätter ett litet tag till. Vi ska nämligen nu få höra den internationella juryns nominering. Här ser vi de sex bidrag som inte gått vidare till Globen ikväll, men som ändå kan komma till final via den internationella juryns val. Vem ska bli den andra av deras fyra kandidater? Jag har ett kuvert här. Den internationella juryns val ikväll är melodi nummer 6, It's My Life med Amy Diamond. Då har vi fått alla resultat för kvällen. Och vi har också fått in många röster, får jag höra, och en hel del pengar till Radiohjälpen. Så vi säger stort tack, Sverige. Och det här var vad vi hade att bjuda på, och vi ska se om Måns är redo. Jag tror att det verkar så. Så vi säger plats på scen för Måns Zelmerlöw.
någonsin i en deltävling. 812 874 röster. Det är rekord någonsin när det gäller en deltävling. Radiohjälpen har fått 1 269 806 kronor. Och nu ska vi berätta för alla och inte minst media att de inte glömmer hur det har blivit ikväll. Till Globen gick hit och Måns. Till andra chansen Amy och Lili och Susie. Och internationella juryns val blev Amy Diamond. Gå direkt in på svt.se och se alla intervjuer live. Tack och förlåt Skellefteå!